välkomna tillbaka. Ja, Niklas och Dine här och vi är väldigt glada för det, för vi är väldigt hungriga. Gud vad bra. Och vad vore väl fredagsmys utan tacos, tänker jag, för det brukar vi ha hemma. Ja, precis. Brukar du ha tacos? Ja, jag brukar ha tacos hemma. Ha? Och det här kan man väl säga, det är inte exakt tacos, men det är väl liksom en liten... Taco-ish. Taco-ish, en liten grönare variant av tacos. Så att istället för de här bladen, så är, istället för de här hårda skalen, så äter man i salladsblad. Här doftar det lite jul, tycker jag. Mm. Eller? Precis. Ja. Det är, de här, är det den här då? Eller? Ja, det är våra hemmagjorda Chinese Five Spice. Och den är ju då kanel, nejlikor och stjärnanis i. Så därför doftar det väldigt mycket. Mm. Den här vill du att jag ska göra någonting med, vet jag. Ja, jag tänkte att på mina recept så ska man marinera ankan i ett dygn innan man ska göra det. Så jag tänkte att vi skulle göra en liten snabb torrrimning av ankan. Sam! Ja. Vad är sem? För det är det du beskrev först. Sem betyder invirad. Ja. Så det finns väl tusen varianter av det här i Korea och alla de asiatiska länderna. Mm. Så att liksom själva huvudsaken är att man äter allting i ett salladsblad. Så man har massa olika dipsåser och sånt. Tacos. Därav tacos. Jag börjar med att tvätta händerna. Men är det en bra nybörjarrätt då kanske? Eller? Ja, men jag tycker att det är en väldigt bra nybörjarrätt. Ja. Om man ska äta asiatiskt. Ja. Alltså att... Men väldigt bra igenkänning till vanliga tacos och det är ju väldigt trevligt att äta i salladsblad och känns lite fräschare än kanske våra vanliga fredagstacos. Ranja är ju taggad på att få hjälpa till här. Vad ska hon få göra? Hon ska då liksom torrrimma den här ankan med lite salt och lite grönsaker saker och Chinese Five Spice. Kanske bra med ett par handskar, annars kommer det lukta... Här har vi lite papper. Oh, men gud, vad bra. Du är bra för allt, Niklas. Tack. Men du har ju gjort en del resor, eller hur, Niklas? Ja, Korea, Japan har jag förstått. Ja. Är det där någonstans du hittar inspirationen? Eller? Ja, precis. När vi skulle öppna den här taco-restaurangen så var vi både i Seoul och i Tokyo för att få inspiration och känna att man blir inspirerad och att vi kan ta med oss något hem. Men hittar du eller letar du? Vi letade. Ja. Mm. Vi letade och hittade. Mm. Kör, Anja. Jag ska ha handskar också, vet jag. De försvann här. Och de har försvunnit. Varför ska du ha handskar på dig? Är det av hygieniska skäl? Eller av... Alltså, det är båda. Hygieniska skäl och det är ett fågeldjur. Okay. Jag tycker att det är bra att vi ser om vi hittar. Moltas, vår studio, man får leta reda på medan våra handskar tar vägen. Medan han letar efter det... Så kommer jag kanske bort här, då. Ja, men gör det. Får jag göra någonting också? För jag tvättar lite händerna. Johan, men du vill kan också ju ha lite. Göra lite så länge. Men jag... Kolla, titta! Härligt, Moltas. Fantastiskt. Det är live-tv och då blir det så här. Eller hur? Sånt som händer. Ja, men inspiration här då från Korea och Japan. Kan du berätta lite mer om den här rätten? Ja, alltså det är en traditionell koreansk rätt. Det finns liksom inte så mycket regler förutom att man ska vira in det i salladsblad. Mm. Sen betyder invirad. Sen kan man liksom byta ut såser, alltså pickles, vad man nu än vill. Mm. Själva huvudpoängen är att man äter i salladsblad. Anka eller kyckling? Eller vad? Anka, kyckling, fisk, fågel. Eller alltså, mittemellan. Allt är möjligt. Flytta den här åt mitt håll så att vi håller avstånd också. Och smakerna då som man tar därifrån, vad är typiskt liksom... koreanskt. Ja, men det är ju de här liksom mycket alltså fermenterat kan man säga. Alltså typ som kimchi smaker, det är mycket pickles med de här limebladen och korianderfröna. Mm. Här är du pickles. Det ser grymt ut. Där är du pickles. Får jag köra lite pickles? Ja, kör lite. För vad, du vill ha ner det här smått, eller hur? Precis. Själva poängen är att man, det inte ska trilla ur det här salladsbladet sen när vi äter. Men vad skulle du säga är det mest karaktäristiska för den koreanska smaken? Vilken krydda måste man ha liksom hemma då i köket? Precis, vad får man inte missa? Vad får man inte missa? Ja, alltså det är ju de här citrongräs, chili, korianderfrön tycker jag liksom går igenom väldigt mycket. Ingefära kan man säga om man pratar då krydder. Mm. Sen är ju för mig, alltså Korea, det är ju liksom... Kimchi måste man få med på något sätt. Det är så gott. Ja, det är så gott. Och det är ju liksom, är ju också. Ja, och det är koriander. Ju lite Koreas liksom nationalrätt om jag inte är ute och cyklar. Ja. Är ju kimchi. Gör jag rätt här nu då? Du gör helt rätt. För vi har ingen olja eller någonting i här. Olja, vi vill bara ha det torrt. Vi vill bara ha det torrt. Vi ska hälla på lite liksom. Salt sen, Ranja. Och så ska jag grovhacka lite grönsaker. Mm. Men det här är 24 timmar innan, säger du. Det här ska man göra i god tid. Ja, det här ska man göra i god tid så att liksom smakerna hinner liksom gå in i den här ankan. Annars blir det väldigt lätt att... Ja, men att det inte blir någon smak av det. Just det. Vad ska jag göra av det här? Nu var det inte så mycket. Vi kanske ska gasa kan på mig lite. Kan du få den här? Tack. Lägg upp på den. Jag skulle ha haft kanske... Det är bra att jag tog vita brallor på mig.
Jag får hålla avstånd på flera vis. Ja, tänk på att du kommer komma hem med nya kunskaper, Anja. Ja, eller hur? Och så lite salt på detta här, denna alltså, härliga... Det är ju sånt fullblomsplats. Eller hur? Kolla vad... Jag är så snabb också. Vi ska ha lite dryck till det här lite senare. Ja, precis. Och smaka. Du har ju en anka som är färdig då, med andra ord. Eller, precis. Som den där vi hinner inte vänta. Den magiska ungen eller så här. Speedar vi upp den här. Ska du fortsätta, Anja? Eller ska vi börja... Nej, men, nej. Vi pratar ju om emojis, nämligen. Då får du fortsätta här, Niklas. För ja, nu ska vi prata en liten stund om något annat. Absolut. Men du kommer tillbaka, eller? Du får stå och fortsätta här. Ja, jag fortsätter. Pratar om den här boken, tänkte vi. Niklas Odin här i studion då. Jag vet inte, Anders, du får ut och bada istället. Ja, jag går ut och badar. Ja, ut och tal om tacos, fast koreansk sådan, som heter Sam. Precis. Sam, eller hur? Precis. Ja. Och god morgon, Sanna Lindberg säger också, som tar plats här, vår dryckesskribent. Ja. Ska vi börja med vad du har gjort? Ja. Ja. Vi har ju den här ankan som du marinerar. Yes. Den har nu åkt tidsmaskin. Och så har vi rostat av den här nu. Ett dygn, eller hur? Ett dygn. Så att vi har grillat hela ankan i ugnen. Så har vi benat ur låret och konfiterat, eller förlåt, benat ut bröstet. Tranchat upp det. Och så har vi bakat låret lite längre. För det tar lite längre tid. Marinera ett dygn, men hur länge är ugn? Typ. Bröst 20 minuter på 175 grader. Allt finns på recept. På köka.punkt, ja. Precis. Och sen fortsätter jag 20 minuter till med låren. Så totalt 40 minuter på 175 grader. Okay. Mm. Men det här med koreansk då, är det en smak som faller sig naturligt, skulle du säga, om vi nu pratar om dryck och vad vi är vana vid för smaker här i Sverige? Ja, men ja, det får jag väl säga. Mm. Eller det tycker jag i alla fall. Jag tycker att det är liksom... Vi är väl väldigt influerade av asiatiska maten här i Sverige. Mm. Så att jag tycker att det faller väl sig ganska naturligt. Sanna, vad ska man dricka till dessa koreanska och asiatiska smaker? Ja, för vi känner ju dofterna här i luften. Ja, men precis. Och det mest klassiska är väl väldigt ljus lager eller kanske en veteöl, som man säger. För att det är lite kylighet och man ska vara försiktig med bäskan. Men det fungerar också. Det blir nästan bara som en törstsläckare. Det är inte så mycket måltidsdryck. Ölen kommer... lite i skymundan. Så jag har med mig fyra öl som alla har en liten touch av humle. Det ska inte vara alldeles för kylighet här. Nej. Så att med lite grönare karaktär. Ett alkoholfritt. Och, ett alkoholfritt. Vi kan börja smaka på det på en gång. Ja, det är väldigt vackert. Visst måste jag säga. Är det? Alla de här det är färgskalan. Vi börjar med den här alltså. Lite bärnstensfärgat från Gotlands bryggeri. Jag älskar öl, men det gör inte Anja. Nej, jag är inte alls förtjust i öl, men jag tänker smaka ändå. Du får ge en chans. Mm. Det här är Visby lager som precis har släppts alkoholfri. Mm. Deras klassiska moderna lager. Jag tycker det är så häftigt att en alkoholfri öl faktiskt smakar så himla gott. Att man inte behöver alkoholen för smaken. Nej, jag håller helt med. Ja. Och utbudet blir bättre hela tiden. Ja. Och det här är ju en klassisk lager. Det smakar öl. Ja, ja, en klassisk lager. Alkoholfri. Precis. Och sen har vi en veteöl från brygghuset Finn. Men som har smaksatts ganska ordentligt med humle. Så den är lite blommigare, lite mer parfymerad än vad man är van vid. Kanske vid matchar det mot det här, tycker du? Ja, det tycker jag absolut. Ska vi smaka lite på maten samtidigt som vi smakar på... Eller hur? Så får vi se om det passar. Absolut. Ska jag ställa ut? Jag kommer att ställa ut lite. Ja, men gör det. Det är somrig och fräsch. Den här, om jag bara luktar på den, så luktar det nästan typ citron nästan. Och det gillar jag, kan jag säga. Det är citrusfriskt och blommigt. Och... Mm. Ställer ut lite. Och som törstsläckande. Men den här var ju nästan god. Jag sa ju det. Det finns öl för alla. Får jag börja med bara en instruktion från dig, Niklas? Nu är det wraps innan vi tar nummer 3 och 4 här. Ja, precis. Vi pratar ju om enkla wraps, en ingångsmeny till det koreanska köket. Ja, lite, det tycker jag är väldigt bra. Jag ställer en så. Ja. Så att man liksom, vi har ju kimchi, pickles, en liten så här stark koreansk majonnäs. Ska jag hälla på lite? Vi har som en lite hackad lök och lite sån ingefära och sånt som man kan lägga på. Mm. Så att man liksom, och så har vi lite så här sticky rice, sushi-ris i den här salladskålen. Men lite petit är det ju. Det är inte så stora skal som Anders hade med sig här. Nej, inga sådana. Så att det blir lite så här mindre och lite mer elegant att äta. Så rullar man ihop det till en rulle. Otroligt fint upplagt här som du har gjort det. Jättevackert. Ja, vad bra. Om du häller upp då, så Sanna, nummer 3 då, vad hade du med dig mer? Nummer 3 är en New England IPA. Mm. Från Bench Formage, hopp sandwich, otroligt mycket humle. IPA har ju varit på tapeten länge. Men den här New England-stilen som är väldigt populär nu, använder man sig av humlen på ett lite annat sätt. Så det blir inte så bäst, utan man utvinner väldigt mycket smak och humlefrukt. Jag är inte jättemycket för IPA, men den här var faktiskt väldigt god. Ja, för det blir inte så mycket efterbäska. Det är snarare frukten som kommer. Åh, den här, den var inte Ranias den klarar inte favorit. Jag. Nej. Ja, det var lite speciellt med IPA. Det var väldigt speciellt. Ja. Så stickig smak. Ja. Sticky rice, sticky smak. Och väldigt bitter.
Ja, och då är det väldigt bra om man kan liksom använda sig av lite majonnäs och sånt. Ja, just lite fett. Ja, för då med fettet så lägger sig bäskan och fruktigheten kommer fram ännu mer. Sen har vi slutligen en porter som kanske inte är det allra vanligaste, men det är en fantastisk måltidsdryck. Den är från OO Brewing i Göteborg. Och det här mörka malten, det finns en grön örtighet i det här också. Det gifter sig väldigt bra till den här typen av mat. Och även till sill och rökt fisk. Och man glömmer lite bort den. Det är en rolig eftersmak på den här, tycker jag. Alltså... Ja, men det blir lite choklad. Ja, lite choklad, lite, exakt. Men väldigt likt, lite som ankan här. Mm. Hur tänker du med dryck och liksom kombinera det med mat? Så här? Nej, men jag tycker att koreansk mat är ju helt perfekt med öl till. Generellt, sen är inte jag jätteduktig på det, men jag tycker allt det här passade väldigt bra till det vi ska äta. För drycken är ju minst lika viktig som alltså maten i sig, om man ska dricka till. Ja, men det här är inte så svårt, säger du. Det är ju verkligen, om man jämför med en vanlig taco-middag hemma hos mig, så är det här väldigt lyxigt. Men, man gör ju som man vill, lite ris, lite anka, och så tar man dem. Jag gillar ju mycket sås, så jag brukar försöka ha en liten klick av varje. Och ska du köra? Viker man ihop, rullar ihop. Vill man inte äta anka så äter man vegetariska alternativ. Jag har lite tempe här som jag har grillat. Ja. Och så, som sagt, det här går ju att applicera på det mesta. Vi hade på restaurang taco så hade vi liksom nu i våras så hade vi sparris som vi konfiterade och grillade. Så att det går liksom att hitta på. Det är oändligt. Ja. Det är oändlighet, ska du börja hugga in då, Johan? Det här har man ju sett fram emot hela morgonen. Jag som är så hungrig så jag kurrar i magen också. Mycket fredagsmys. Alltså jag älskar ju plockmat, men det känns ju lite så här halvkomplicerat just det här. Det är väldigt... Eller? Känns det? Du tycker nej, inte? Nej, nej. Då glömmer vi det. Kan man köra... Mindre skåla bara. Ja. Kan man köra grillen då, om man nu har ute grill och så? Absolut. Alltså man skulle liksom kunna grilla en bit kött eller en bit fisk till det här och bara skiva upp. Det viktiga är väl kanske att det blir lätt för alla att äta, eftersom att man skär ner lite petit. Om man har en grillad fisk eller kött, att man tranchar upp det så. Så kanske ankan är, så att det blir lätt att äta med pinnar eller hur man nu vill göra. Köket.se ska vi säga, där finns alla recept. Vad där säger du, Sanna? Vilken föredrar du? Nej, men till anken tror jag absolut porten. Porten, ja. Och till det här jag har så veteölet. Mycket, mycket gott. Det var supergott. Det var perfekt avslutning på Nyhetsmorgon och perfekt början på min semester. Så Sanna Lindberg, Niklas Odin, ha en fin sommar. Tack snälla för att ni kom. Tack så mycket. Och ha en fin semester, Anja. Tack snälla, Johan. Tack för att ni var med oss. Nyhetsmorgon hörde imorgon med Anders Bilblad. Yes.